ser den riktigt. Den där är inte där. Nej, jag ser den. Vart är den? Den är där, Mike. Jag har vunnit två gånger. Det är inte alls det. Jag har köpt två gånger och jag har vunnit två gånger. Nu är det min tur att börja. Tre, det är tio i. Det var det jag behövde hela tiden. Där är den är kvar. Hedda, hur mycket har du? Va? Kan du räkna ut hur mycket du har? Ja. Första gången. Alltså på allvar. Elvin, hur mycket har du? Jag har... Han har lika mycket som mig. 16. Ja. 1, 2, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 17. 3. Det är en etta. Berätta du tänker då. Sex plus sex plus sex. Plus en är lika med. Sex plus tre. Nej, vänta. Vänta. Sex plus sex. 6 plus 6 är 12 och sen så är det 18 och sen ska vi ha en 4 också. Nej, en 5. Här står det ju. Här står det bara höga tal. Hur många typer använder du? Hur många gånger slår du på 6? Så där var det ju slår på 6. Nej, där var det. 3 gånger. Bild X passar ihop med bild Y. Ja, det ser man. Ja, det gör man. Bild av följande bilder passar ihop med bild G på samma sätt. Den. Nej, just det. Den. Det där är ett Y. Ja, det är den. Nej, och berätta hur du tänker. Mm,
För att det är svart, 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 svart där. Och sen är det vit, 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 vit. Ja, det är den. Oh, du fick fem! Oh, yeah! Bra jobbat, Mia. Oh, jag fick 2 och 6 poäng. Det är 4 stycken från att få en till stad. Livet i Mattelandet!